Hej! Nu ska vi sticka iväg på vår lilla paddeläventyr. Så börjar det regna här precis när vi börjar bli klara. Det är Ålandet där bakom den här ön här framför oss med Ladholmen. Jätteskönt. Vi kommer till Marö här. Nu ska vi vidare mot Idskär, Gålgryte, Brännskär rakt framför oss. Det är jättefint här. Solen kom tillbaka här, det var jätteskönt. Nu har vi kommit fram här på västra delen av Idskär. Hittade jättefin klippa här. Det ska bli skönt att slå läger nu och få i oss någonting. God morgon, nu är vi klara att lämna Idskäret här. I tältet här uppe. Men jag glömde ta en bild på tältet innan vi packar ner allt. Nu ska vi ner mot Sundskär och vidare till Vidinge. Där borta har vi en havsörn. Här är en havsörn, ja. Nu är vi på norra spetsen av Sundskär. Jättefint här. Öster om Vidinge. Underbart lugnt just nu. På väg mot Måskobbarna som är en del av Norrpada. Jätteskönt. Vi är framme här vid Askskäret i Norrpada skärgård. En lugn och skön överfart. Jag funderar på att ta lite lunch och bada här. Lämnat Askskäret. Ska mot Mellgrund och vidare till Röders skärgård. Det tar 2 timmar till Röder ungefär.
dryga timmen till Mellgrund. Ja, det är fint här. Åh, vad fint. Här har vi Grynna. Och den har jag inte på min karta. Vad fan är vi? Jaha. Okej, det var Skinnarskär. Ja, vi är på rätt kurs, men det där var Skinnarskär. Oj, stenigt. Grund. Nu har vi precis passerat Stora Höstskär, tror jag det var, i Norrpada. Vi är på väg mot Röder. Och det är det som syns längst borta. Häftig sten. Nu är vi tillbaka på Rödlöga här, Storskär. Vi tältade för, länge sedan, 15 år sedan. Och här var ute och rollade, det var så varmt på morgonen. Direkt klockan 8 och sånt där. Nu ska vi fika och se hur vi känner om vi ska paddla ut till Svenska stenarna. Så, nu gör vi startklara här på Röder, Storskär. För att ge oss ut till Svenska stenarna. Tur och tur, det blir väl nästan 3 timmar totalt. Det ligger där borta, det ljusa. Nu har vi paddlat snart en timme. Och där framme är Svenska stenarna, eller Vitkobben som det också heter. Vi har väl en timme till nästan dit. Hej Kristoffer. Hej Mats. Vi kom till Svenska stenarna, eller Vitkobben som det också heter. Den här är ytterst dåligt skick nu. Det kanske är sista bilden man kommer att ta av den här. Man får fin utsikt härifrån. Där ser vi väl upp mot Söderarms skärgård där borta. Här är selskyddsområdet som är off limits nu till 15 augusti. Det är inga selar har vi sett, men
sitter vi rakt österut tror jag ungefär. Tittar vi söderut här. Ingenting. Och där borta är Skarvs skärgård. Och innanför Skarv det är väl ja, det är södra skärgården, ja precis. Och där borta är Röder som vi kom från. Vi ska tillbaka till. Därifrån kom vi bortom solglittret. Dit ska vi igen. Det är väldigt vackert här uppe. Hej! Hej! Ja, det är kul att höra. Vi kommer hit slut igen tillsammans. Ja. Det är inte många ställen i skärgården nu som du har inte visat mig igen. Jag har ju lite överallt. Det här är inte så dumt. Tills nu kommer det ta nästan 2 timmar, men det är så fint och lugnt. Nu är det inte långt kvar. Nu kanske 20 minuter. Max en halvtimme kvar. Till vår tänkta tältplats där på Storskäret. Med härlig sol. Solnedgång som inte är en nedgång än. Nu har vi bara en kvart kvar kanske. Vi är framme här på till Storskäret i Röder. Ska ge oss av mot Söderskärgården, sen vidare till Utfredel och kanske ner till Gillöga. Och där ute i svenska stenarna mellan de här 2 skären där ute. Ja, där ute. Ja. Stugorna här på Röder.
Jättefint. Du, hur många hus sa du att det var? 2, 3? Ja, det var mellan dig och Mindes, men... Det här är jättefint. Nu har vi som sagt lämnat Röder. På väg mot Söderskärgården eller Lynga som det också heter. På väg mot Mälkobben där. Först på vägen. Nu har vi kommit in i Söderskärgården. Det här är norraden som var fågelskydd fram till en vecka sedan. Vi är på väg till Utfredel som sagt. Vi faller förbi den här ön och så surfar lite grann. Norra Utfredel. Kayakers Paradise. Om du vurpar nu så blir det på film. Hej då! Nu lämnar vi Utfredlarna
Ska ner till Gillöga. Härligt! Ja, jättefint. Det var sån fräsarna på Åland, där de säkert på. Rakt framför oss har vi Gillöga. Lite småöar på vägen dit. Ska ner i kanalen. Det är lågt. Ja, det var lågt. Gick det bra?
Nu lämnar vi vår tältplats som är här uppe. Jättefint. På Gillöga. Nu ska vi snoka lite kanaler här innan vi drar vidare mot Lillnassa. Magiskt. Titta, lite dimma nästan, dis. Ser du det? Åh, vad härligt. Kan det gått där också? Men här kommer man igenom. Kanske. Härligt. Magiskt. Sen här i den västligaste ön här nere vid Gillöga. Och nu ska vi rakt västerut komma till Lillnassa. I dimman. Där borta i alla fall. Lite spännande att gå mot ett mål man inte ser. Men vi går på kompass. Och väljer en ö mitt bland öar så att lite felmarginal har vi. Nu ser vi klart lokobbarna där i Lilla Nassa.
är jättefint här. Storlabb som snor mat från andra fåglar. Jagar inte själva. Tror det. Här är djupbadplats här. Häftigt. Japp. Bra. Som vanligt. Ska det vara blöt efteråt? Det kunde jag svara på innan. Gulkobbarna ska vi glida fram bland många gula skär. Va? Ja. Där borta Gillöga. Får svänga. Nej, det här var inte snyggt. Vad är det som är speciellt här? Jag är nöjd, jag är glad. Det är Ja, det är så spegelblankt nästan nu. Och bakom det är en havsörn som kommer också. En till. Otroligt fint när det är så här lugnt. Öarna blir desto vackrare. Nu närmar vi oss Sprickop. Vi ska paddla igenom, så ska vi ner till Björkskär och äta lunch. Makalöst lugnt.
Sjön framför oss heter Sprickopp. Populärt ställe för segelbåtar och invänta bättre väder. Hej! Lite med vänster. Jag ser någonting som är med skruv då där, som liksom känns närmare. Alltså, typ. Det är säkert tvikobben, den är högre. Sandhamn det där. Sandhamn vänster va? Hej! Hej. Jag mår bra. Nu är vi här på inre ljusskäret som är den västra delen av Bockö skärgården. Där borta i bakgrunden längst bort är Stornassa. Nu är vi på väg här nordväst för att komma upp norr om Storbockö. Vi tänkte tälta ikväll. Lökaön ligger till vänster om oss. Ja, nu är vi äntligen framme här på norra Bockö. Jättefint ställe här. Tvärs över på öarna finns det 2 dass också man vill nyttja. Här är vår tänkta tältplats. Jättefint. Nu har vi lämnat Storbockö. Paddlar nu över för att gå norr om Möja. Det är väldigt lugnt. Både när det är vind och båttrafik, men klockan är bara 7:30.
Får du filma på mig istället? Ja. Det är så fin bakgrund här. De är inte så bra på där upp planering, se var vi är på väg. På väg till dem igen. Då flyger de tillbaka. När de låg i vattnet påminner de här bojarna vi paddlar mellan. Zigzag. Ner på västkusten. Korsar Hjälnan. För att komma över till Klintsundet. Alltså sundet mellan västra Lagnö och östra Lagnö. Nu är vi på väg rakt norrut här. Kommer passera Björkholmen och Granö. Och sen lite efter det kommer sydväständan på Yxlan. Det är fin röd granit här. Här, kolla graniten. Röd granit. Här framme ligger Yxlan, så vi ska gå runt söder om segelbåten. Sveriges fulaste fyr, vad händer? Det går bra. Byholmen här framför oss, en ganska trevlig lantlig miljö. Längre bort byter namn till Arnö. Det går skär till höger och Sviholmen framför oss. Jättemysiga miljöer. Jättefint. Vad liten segelbåten ser ut. Och ändå är den närmare oss. Vi ska tälta här på fast norra delen på ön. Vi kommer till vår hamn där vi ska slå läger här uppe på en klippa. Vi ska få en skörning och fest också. Ja, det blir bättre där egentligen för att där glittrar bara solen. Det där är bra för mig. Blötan. Bra. Snyggt.
Ängsö. Det var väl kanske en 20 minuter sedan. På väg norrut här. Och här till vänster är Hemmarö. Och till höger är Stor Aspö. Det är inte så spektakulärt men här inne i skärgården, men det är väldigt fint med björkstammarna där borta. Nu är vi på väg österut för att paddla genom Svartnöströmmen. För att det ser ut att vara regn över land där borta och vill hålla oss från land så länge vi kan då. Det där mörka huset tycker jag ändå var ganska snyggt. Jag tycker vi paddlar bakom Björkholmen och går mot Diamanten.